kom igen. Upp. Över henne. Mount. Nej! Dads, bro! Kom igen, Karro! Kom igen, skjut! Ner! Vinkla! Ner med foten! Vinkla ner foten! Kom med foten! Fan! Längre ner mot kanten. Ja, så vidt. Ner mot kanten. Upp! Upp! Bra! Stäng garden! Upp, bra! Nej! Upp! Igen! Upp! Karo, fan! Nej! Det är lugnt. Karo leder med 2, tror jag. I'd like to inform everybody that we have a doctor in the house. Tre. Nu.